Hej Nilo. Leif Danti, forskare på Göteborgs universitet. Du har skrivit en bok om HR och innovation och du ska vara med och prata på HR Goals Digital. Kan du berätta vad du ska prata om? Jag ska prata om hur HR stärker innovationsförmåga och berätta om ett jättekul projekt som jag håller på med just nu, ett forskningsprojekt där vi ska titta på ett digitalt verktyg som kan hjälpa till att förutspå personalomsättning och sjukfrånvaro i framtiden. Men varför är det viktigt? Ja, det är någonting som kostar mycket pengar, speciellt sjukfrånvaro. Och när det kommer till personalomsättningen så vill man ju behålla sin personal och allt det där. Så att det är klart att det är jätteintressant att veta kanske 6 månader innan att ja, men nu finns det en förhöjd risk att många lämnar organisationen. Så att de här grejerna, 15 maj kommer vi att snacka om det här. Det är bara att dyka upp. Ni hörde själva, vi ses.